varje dag så skrattar jag varje dag. Det här med deras kommentarer, de är så öppna och man ska ha roligt också som lärare. Ibland så ritar de här mig till exempel, då säger jag att jag har fortfarande nattmössan på huvudet. Alltså vi som jobbar i förskoleklass, de är ju två grupper här på Bergaskolan. Och i varje grupp så finns det en lärare och sen är det en fritidspersonal som är knuten till gruppen. En vanlig dag är att skolan börjar 7:45 och sen som lärare så står man där vid dörren och tar emot glada, nyfikna barn. Och den fritidspersonalen följer ju sen eleverna hela skoldagen och hela dagen på fritids. Också för en trygghet och att eleverna känner att det finns någon som har varit med under hela dagen. Och sen har vi samling, en kort samling. Och sen har vi en genomgång. Som idag till exempel så har vi jobbat med svenska, bokstaven D. De fick skapa drake, så fick de klippa och måla. Naturskola, det är att vi går ut en dag i veckan. Ja, vi arbetar mycket med det här att skapa trygghet, speciellt i början. Och då är det att jag och den andra läraren som går ut med eleverna. Och då är vi ute i skogen i cirka 2 timmar. Vi har ju barn med olika förutsättningar i klassrummet. Vilket är, det gynnar alla barn när man har struktur, dagordningen, bildstöd. Och man kan ju ta någonting på temat. Ibland kan vi ha en matteuppgift, ibland kan vi ha en svensk uppgift. Och ibland tittar man bara på olika trädsorter, årstider. Jag trivs här på Bergaskolan. Jag har jobbat här i 5 år. Det är olika personer som jobbar. Olikheter är accepterat och är bra. Även föräldrar. Bra samarbete.